Röstid. I radio. Ingvar Carlsson har väckt uppståndelse i veckan när han spelade så högt på sin stereo så att grannarna var tvungna att be honom att sänka. Ingvar, brukar du spela så här högt? Nej. Vad var det som fick dig att dra på volymen den här gången? Det var Black Flag. Mm. De är oerhört bra, Black Flag. Mm. Henry Rollins. Har du hört det. Honom? Ja, sångaren i Black Flag. Oerhört bra. Vad är det som är så bra med Black Flag och Henry Rollins då? Rollins är vältränad. Han är tatuerad och har ett politiskt budskap. Jaså. Och det kan man inte säga om Persson. Nej, politiskt budskap har väl ändå Persson? Det har han inte alls. Rollins säger, jag ber publiken lura langarna genom att leva längre. Det är oerhört bra. Tänk om Persson skulle kunna komma på något sånt. Ja. Han bara tjatar. Ja, men vältränad och tatuerad säger du det. Är det något ideal du har? Ja, det är. Är du själv tatuerad? Ja, jag har försökt tatuera in en mås på armen, men det gick inte. För skinnet var för segt. För stumt. Alltså. Jaha, jag visste inte att det kunde vara för segt för att tatuera. Jo, det är det. Fick du inte dit någonting? Nej. Uff. Mm. Jag fick ett rött streck på armen, det har jag. Var du och såg Henry Rollins konsert här i onsdags i Stockholm? Ja, oerhört bra. Och jag försökte komma upp på scen. Mm. Jag sa, jag är statsminister, sa jag. Ja, före detta statsminister. Ja, jag sa att jag var statsminister för att komma upp, men det gick inte. Nej. Och vet du vad jag sagt till Karin om jag får träffa? Nej. Du är bra. Du är oerhört bra, hade jag sagt. Och sen när jag kastade mig ut bland publiken. Stage divat? Ja. Jasså. Och det är ingen fara av stage diver. De tar ju emot den. Har du sett det? Ja, visst. Ja, det är roligt. Ja. Men du tyckte konserten var bra? Ja. Mm. Hur bemötte folk dig då när de såg att Ingvar Carlsson var i publiken? Jag var förklädd. Jag törs inte annars. Jasså. Ja. Vad var du förklädd till? Jag hade en stor pappskiva runt mig som det stod Socialdemokraterna på. Och sen hade jag två ögon så jag kunde se. Mm. Åh, vad roligt det var. Mm. Det måste vara svårt att försöka komma upp på scen i den munderingen. Ja, de sa du kan inte gå upp på scen med en pappskiva. Så. Nej, det var inte lätt för dem att se att det var Ingvar Carlsson heller. De kanske hade släppt upp det annars. Ja, det har de gjort. Ja. Vad dumt det var. Åh, vad dumt det var du. Ja. Tänkte jag inte på. Nej, för- och nackdelar. Ja. Tack för att vi fick prata med dig, Ingvar. Ja, hej. Hej.